Så, hej och välkomna till ett ännu avsnitt utav Farming Simulator 19. Nu har jag äntligen skaffat ett ordentligt webcam och green screen setup, så jag är ganska nöjd med det, men jag ska byta ut kameran för den är lite dålig. Men hur som helst, det har hänt lite grann sist. Jag körde lite off-cam, eller ja, jävligt mycket off-cam. Så nu undrar ni säkert den här byggnaden, vad sjutton är det här? Jo, jag sa ju förra videon att jag ska förvara balar och jag ser att den här flyter i luften, men jag har ju fått landscapa lite grann här, så jag fick ju betala en jävla massa pengar så. Men nu undrar ni, hur fan fick jag råd med det här? Jo, jag kom på en sak att vid kohagen så fanns det helt enkelt lite gräs. Och inte så lite heller, utan det var ju ganska mycket. Så liksom här. Vid 40 needs plowing. Om vi kollar på det här. Jag äger ju den. Så där fick vi ut lite grann. Och sen behöver jag lajma det, men jag tänkte jag skiter i det. Utan vi ska... Ja, jag har klippt det här en gång redan. Så det är väl helt enkelt att bara plugga upp och sen kalka det och fertilisera det så. Har vi ju faktiskt gräs, och sen har jag ju en bunker här precis bredvid också, så det är ju jättebra ju. Så vi kan ju faktiskt... Kan jag teleportera kanske? Skitsamma. Och sen köpte jag den korrekta bordet till tröskan, för den jag köpte, det var ju lite för stor. Så det här är ju den som ska vara till den här, som är på 5,10 meter och kärran till det så. Jag sålde ju av grödan, eller kanolan som vi fick där, och sen sålde jag av de här sista balarna här så. Jag fick ungefär, kan det vara 35-40 000, så jag hade precis råd att köpa det här skjulet. Och sen sålde jag av det gamla tröskbordet och kärran och köpte det riktiga, och jag fick faktiskt lite pengar över så. Men i dagens avsnitt så ska vi faktiskt ta och göra lite ändringar, utan jag ska ta och sälja den här rundbarspressen och sen köpa en fyrkant så. Kan jag först kolla så jag har verkligen råd med den. Jag satt och kollade runt lite grann på mod och jag funderade först om jag skulle köra fyrkant eller inte. Men sen kom jag på att jag kör med rund först, så får vi se vad det säger. Men den här för 24 000, och vi kan få ner den till, ja, 16 helt enkelt. Så vi har ju råd precis att köpa den som den är, men jag vet inte, jag kanske ska... Nej, våningstriangel behövs inte, men i alla fall bredare hjul hade jag tänkt på den, så det ser lite bättre ut, och sen kanske det passar bättre till traktorn också. Så. Ja, jag vet inte riktigt det. Men skitsamma, vi ska ta och sälja av våran gamla press, tyvärr så. Och sen hoppas jag har råd att kommentera den här till fyrkant också, men det tar vi sen. Så vi spränger väl och startar upp traktorn, och sen, ja, jag spolar bort vintergjorde, för jag orkar inte med. Jag har ju plogat lite grann så. Precis när jag är på att ploga, då smälter allting så. Så det blir dubbelavsnitt idag i alla fall. Så första avsnittet så, ja, nu ska jag sälja av den här, och sen ska jag... ja, gör en timelapse när jag slår gräs, och sen förmodligen en timelapse när jag sår fälten och så vidare. Så jag vet inte, det kanske blir på samma, jag vet inte, men kanske blir det livestream också på Majsan med Kari, jag vet inte. Det var ett tag sedan jag gjorde live så, men nu har jag kamera alltid också, så det kan ju vara lite roligt att se. När jag ska försöka trimma Satsuman och försöka med att vinna rallyt någon gång, för det är mitt mål är det. Men ja, och sen en nytt som jag gjort i setupen, jag köpte en nytt headset, för jag tröttnade på den gamla, jag fick så jävla ont i öronen hela tiden, så jag tänkte att vad fan. Så jag köpte Logitech G310
3.5 gjorde jag, och det är ju med mikrofon också, så om jag fäller ner den här nu så, ja, så kan ni se att mikrofonen sitter här, och den kan man ju vrida så här närmare. Nu har jag tejpat den för jag vill att den inte ska bli skadad, så det följde ju med skydd, så jag tejpar bara fast skyddet med eltejp. Så jag kan länka den i beskrivningen förresten om ni vill. Om ni vill köpa den. Den kostar 600-700 kronor ungefär, kostar det så. Men det är ju jävligt bra mikrofon här i den, och sen headset. Alltså jag verkligen gillar. Det är liksom så här memory foam, så den formar sig efter dina öron. Och har ett mindre huvud eller normalstort så är det här jätteperfekt. Men jag kan länka där inet, pröva de här, och jag kan länka själva headsetet. Så länk ner i beskrivningen sen då, om jag kommer ihåg så. Ja, hej då. $33,000. Vad fan kostar den här? Vad är 26, 24? Fan, vad är råd att köpa en ny? Helt sprillans ny. $24,400. Ska jag köra wider eller normal? Ja, vi kör väl normal. Sen kan vi lägga till. Det är bara 400 spänn sen. Men det... Jag ser ingenting emot att ha lite bredare. Men jag vet inte. Blir ju högre. Fast kulkopplingen är ju... Nej, vi kör så. 24,000. Bye. Nu ska vi kolla så min balgrepp fungerar till det här också, men... Ja, det gjorde det. Perfekt. Har vi något mer? Det var ju så, det var ju skjulen. Och sen bunken. Har jag råd med en... Ja, jag laddade ner en liten ny mod, har jag så. Jag laddade ner lite loading wagons, gjorde jag så. Men 38,000 ska vi komma upp i. Jävel. Jag får ta och kolla igenom det här lite. Men jag ska inte babbla på för länge, för vi ska hinna med att göra en timelap också. Så, men det här kommer fan bli jättebra, för nu kommer jag bara sitta och köra så här. Så jag kan sätta på cruise control och bara köra liksom. Så jag gör så här att jag tar och gör en timelap nu, så återkommer jag i slutet av videon. Men vet, vi kanske köper något, men... Ja, men ni som orkar inte med och kolla på hela videon så... kan ni spola av till slutet ut av videon, ungefär de 2-3 sista minuterna, så hörs vi då. Men ni som orkar kolla, njut utav timelappen, så återkommer jag sen. Thank you.
Ja, men det var den lilla timelapsen, så... Fan, det här gick ju jättebra, för förut så tog det ungefär en timme att göra alltihop, men nu tog det bara drygt 40 minuter, så liksom tjäna en hel del på det här, så... Men vad fan, det här funkar ju jättebra ju, så... Jag skulle ha köpt den här från första början, men varför gjorde inte jag det? För det vet du inte, men... Så! Done! Ja, vi har en skvätt här har vi som vi kan ta upp. Nu glömde jag bort att jag hade faktiskt barpress bakom mig, för... Jag är så jävla van med att ja, köra liksom fyrkant, så liksom, jag bryr mig inte, men... Nu ska vi se, du ska ner, ja. Så. Så. B. Kan vi hämta dig? Logg i. Ja, det kunde vi faktiskt. Otroligt. Så. Kan vi ta X nu då? Nej, det kunde vi inte. Ah, ja, men det gör inget. Nej, men jag ska inte babbla på för länge, utan jag tar och rundar av videon här, så... ja, får vi se i nästa video. Jag tror jag tar och gör så här, jag tar och klipper det här vid fält nummer 40 i offcam, så... Får vi se hur det går. Jag kommer ploga upp det här, och sen kommer jag lima det, och sen kommer jag fertilize. Sen ska väl börja så igen också, men jag vet inte, det kanske blir en timelapse där med, men jag vet inte. Får väl se om jag orkar eller inte. Hur som helst, ja men tack för denna video, så hörs vi i nästa farming då. Jag vet inte om det blir en timelapse eller om det blir att när jag säljer av det här och tjänar massa pengar, men jag vet inte, jag kanske köper en ny redskap, för jag funderar på att köpa en loading wagon eller ett klippaggregat, men vi får se vad pengarna räcker, men... Ja, men tack för idag, så glöm inte bort att gilla, dela, kommentera och prenumerera, så hörs vi i nästa farming-avsnitt. Så tack för idag, hej så länge!